Rosa skäl till juryn ser ut som. Det är små tricks kvar, en minut kvar. Sawichi Hara, kök nummer 8. Stora applåd. Sista köket för årets kock 2015 går nu. Ja, det är alltid spännande de här sista sekunderna. Vi har ju sett det förr. Det ser ut som allting är klart och så händer det någonting hos kocken som man kommer på i sista stund som har glömts bort. Så det är aldrig klart för en kocken säger varsågoda och ta. Nu silar hon såsen. Det sista hon gör den såsen som vi tror att hon kommer hälla på framme vid jurybordet. Spräcka den här örtoljan och det har vi också sett ett par av finalisterna göra idag. Yeah. Utnyttja den här en fin örtolja och så spräcka upp den med en fond. Mm. Tiden är nere på noll och nu vänder den och räknar upp. Där. Stora applåder för Sawichara, sista finalist ut idag. Fantastiskt bra jobbat! Vi ser om Sauer ska fram och hälla på någon sås hos juryn eller om vi får träffa henne. Och här springer hon snart ut där, hämtar hon och är på väg ut. Det ser ut som att Sauri häller på lite sås till jurymedlemmarna. Nu hjälper Malin Söderström Sauri så hon vet vilken jury som gör vad. Nu ser vi servisen ställa upp bakom med tallrikarna. Härligt att se så mycket fin mat som har gått ut idag. Och man ser verkligen intresse hos även den juryn som inte ska bedöma den här. Vi har ju fisk- och skaldjursjuryn här som gärna vill ta del av och se vad som kommer ut även från lammköket. Henrik Nordström har tagit bild av varenda rätt som har gått ut där. Det är lite kul att se. Det inspirerar ju många av de här välmeriterade kockarna också lite nya idéer. Här får vi vår mat av Mikael Björklund och Robert Nilsson. Ett stort tack. Bra jobbat idag. Ni får en applåd av oss. Ja. Vi väntar på Sauri. Ska vi se, spännande. Det här är ju då själva millefeuille-degen. Som hon har bakat med köttsaften, är det? Mm, väldigt hög smak. Det är inte så gott att bara äta den degen annars, men Nej. Den här smakar väldigt, väldigt mycket. Och vi har det övriga rätten vid sidan här. Vi väntar bara på att Sauri som är där borta nu och hjälper och ser till att juryn får mycket av den goda såsen har gjort. Och den bör vi också ha. Ska vi se, vi kan ju gräva lite den här. Precis. Men du är så hungrig fortfarande. Ja. Nej, men man får se. Här är ju då en liten köttgryta där va? Den ser ju jättetrevlig ut. Så en liten seg som man säga. En liten krämig sås. Som har blivit av den här. Ja, det är en lammgryta. Milföj. Ja, vi väntar fortfarande in Sauri. Vi har då lammsteken här. Hon har gjort en liten lammgryta. I regelverket står det nämligen att man måste servera minst 100 gram kött. Man får inte ta bort huvudingrediensen. 100 gram kött till
till juryn. Välkommen på scen, Sauri. Tack. Det är lite sås på vår också. Kul. Bra jobbat. Tack. Hur känner du dig? 5 timmar, lång dag. Ja, jättelång. Ja. Känner du dig nöjd? Ja. Har det gått som du hade tänkt dig? Vad sa du? Har det gått som du hade tänkt dig? Ja. Ja. Jag fick allting jag tränade på och försökte att göra. Den här rätten har du haft lång tid att förbereda? Ja, ja. Från början. Ju. Mm. Ja. Hur tänkte du när du gjorde den? För den här är ju ganska mild i smakerna om man jämför. Det är ju inte så mycket, av, det är inte så mycket av de japanska smakerna som vi har sett förut i den. Nej. Var det en viss taktik på det? Taktik. Taktik. Did you think tactical when you made this dish? Just maybe make it more out of your ordinary food tasting? Yeah, I always what I try to do is try to express my background, combining with Swedish taste and my feeling of Sweden. Mm-hmm. So I try to do that on the dish. So what is the black that we see over here? That's black crumbs. Hårgräs smulor. That's what? Allsmulorna. Allsmulorna. Hårgräs smulor. Väldigt intressant, väldigt gott. But they're sweet. Yeah, a little bit sweet, salty. Is it something you put sugar into it or is? Yeah, it has sugar, like Swedish people. But it's a combination. Yep. I feel it's still little Japanese. The sweetness, the sourness. It's. I think your cooking is very, very interesting. Very your elegant. Your fish plate is very good. Thank it's, you. It's very nice from the first to the fifth course. You have a really. The philosophy is really interesting. The color plate, everything is really, really nice. Thank you good. So much. And this you have, as you say, little Swedish. Swedish touch, yep. But it's still some Japanese flavors, really yep. Interesting. We wish you good luck. Lycka till. Tack. Lycka till. Så bra jobbat. Tack. Stor applåd till Sauri. We'll see you later. Sauri. Sauri. Det var sista finalisten, Sauri Chihara, kök nummer 8, som presenterade sin lammrätt. Väldigt, väldigt god. Mycket intressant kombination mellan de svenska smakerna och japanska touchen med det här lite söta alge. De algsmulorna, den rökta purjolöken, otroligt häftigt. Nu sitter alltså sista juryn då där borta, lammgänget.